Nyckelmaskinen till höger. Höger? Ser du nyckelmaskinen? Vart ska jag gå någonstans? Du ska krypa. Under. Det är ett rep på axlarna bara. Jag ser ju inte någonting. Ska jag gå in? Kom igen. Jag fastnar helt. Jag sitter helt fast. Alltså, lägg dig inte ner. Alltså, jag sitter helt fast. Alla fyra. Jag kommer inte. Jag kan inte röra mig. Jag kissar på. Det här är panik. Massim, det är fel håll. Du måste ge igenom. Jag är helt slut. Vad är det som händer? På riktigt, helt sjukt. Massim, det är ingen idé. Du kan komma ut. Det finns ingen, det finns inget liksom. Det finns inget, det är bara dumt. Åh, så bra. På riktigt. Vad var det som hände? Åh.